Det har ju varit en vit jul för väldigt ja, många. Nästan hela landet hade en vit jul. Och den här korten är ju från igår. Då, så idag kommer det ju tära på det här. För nu är det plusgraderna som är på väg in tyvärr, i södra och mellersta Sverige. Så att där det är grönt och ljusgrönt, där kommer det nog bli barmark efter den här dagen. Men allra mest har vi här i östra Jämtland, i Västerövsjö heter det. 57 centimeter, det kanske inte är så jättemycket, men ändå det är bra med snö på många håll i norr. Så jag tänkte vi skulle ta en titt på skidorterna då. Om vi börjar i de södra delarna av landet så är det ju, ja, man ska säga att det här är ju inte natursnö, det här är ju oftast konstsnö då. Mm. Och det är ju lite mildare idag som vi ser då, plusgrader faktiskt på flera håll här i söder, möjligtvis och i Branäs i norra Värmland då, att det kan hålla sig strax under nollan. Det är ju hyfsat många pister som är öppna, det är bara två där i Isaberg. Men det ligger Branäs ju i Sverige. Där ska man kunna åka en hel fin skida. Det är väl det som är bäst förutsättningar i södra Sverige idag, så är det väl i Värmland då. Eller södra mellersta. Och sen går vi längre norrut och här är det då blåsten som man får tänka på. Och det är ju skillnad om man är i dalen eller om man är uppe på toppen eller hur dalgången är riktad, om den är västlig eller östlig och så vidare. Så det kan ju blåsa betydligt mer än vad som står på de här uppgifterna. Men vi ser här ett Ramenberg till exempel 13 meter per sekund. Det gör ju att det känns mycket, mycket kallare än vad det är. Det är kanske någon plusgrad, men det kommer att kännas som flera minusgrader. Mm. Man får köra lager på lager i kläderna. Precis, men det är ju gott om snö och det är ju som sagt öppna pister överallt i stort sett. Och längst upp i norr då, så har vi även där då mildare väder till idag. Blåsigt också delvis, framförallt i Åre då, i Jämtland. Och där pratar vi om att det kan bli storm framåt kvällen i utsatta dalgångar eller fjälltoppar. Så att där får man vara lite extra försiktig. Och hålla lite koll på väderleken. Precis. Men vi hinner några tittarbilder också. Ja, men det här har vi en helt fantastisk från Härjedalen. Wow. Från igår då ska vi säga att de här bilderna är ifrån. Idag har det inte kommit in några än. Och Säter i Dalarna från Susanne Nygren. Hinner en till från Sundsvall i Medelpad. Även där och snö och lite sol. Jättefint. Underbara. Ja, men vad härligt.